Så jag vill också hälsa er välkomna till det här samarbetet mellan Katarina Stiftelsen och Immanuelkyrkan. Jan-Olof Fors heter jag och är programsekreterare. Och temat för den här kvällen är ju rapporten av Mats Svegfors, den andra rapporten som Katarina Stiftelsen ger ut. Guds osannolika redskap, Donald Trump och de vita evangelikala i USA. Och Mats Svegfors är ju ordförande i Katarina Stiftelsen, men ni vet också tidigare chefredaktör för Svenska Dagbladet, landshövding i Västmanland och vd för Sveriges Radio. Och Mats kommer att inleda och presentera sin rapport, men vid sin sida har han också i panelen Stefan Gustafsson, direktor för Apologia, Centrum för Apologetik, och Petra Karlsson, docent, högskolelektor vid Teologiska högskolan här i Stockholm. Panelen pratar ungefär knappt en timme och därefter så går jag runt med mikrofonen så får också ni möjlighet att ställa frågor kring det här intressanta och viktiga ämnet. Då tycker jag vi välkomnar panelen med en applåd. Ja, jag kanske inte behöver säga välkommen också. Det räcker med välkomnande. Välkomnande här. Ja, som sagt, det är ju ett väldigt privilegium att vara ordförande i Katarina Stiftelsen när man vill skriva en rapport. För då kan man ju rätt mycket påverka uppdraget och ramarna för detta. Eller annorlunda uttryckt, vi har internt haft en diskussion om den här rapporten. Jag har använt kunskap som finns i Katarina Stiftelsen, men jag ska inte göra någon annan så att säga skyldig till den här rapporten. Och det är kanske extra viktigt att säga den här gången, därför att detta är i sina deskriptiva delar ingen värderingsfri rapport. Den är i allra högsta grad värderande. Det hindrar inte att de slutsatser som finns så småningom i rapporten, och som jag ska återkomma till, de är inte särskilt mycket betingade utav det jag själv tycker. Det finns några exemplar av den här rapporten här framme. Den kommer inom några dagar att läggas ut på Katarina Stiftelsens hemsida. Och istället för att ge adressen, vilken ni ändå kommer att glömma bort, så säger jag googla på Katarina Stiftelsen så kommer ni till hemsidan, och där finns en hänvisning på första sidan. Liksom till den förra rapporten som var annorlunda men som handlade om politik och religion i Sverige. Det finns en länk, men det är en rätt tunn och svag länk, för det är väldigt olika ansatser i de här båda rapporterna. Utgångspunkten för det jag har skrivit, det är väl egentligen två frågor. Varav den första är egentligen rätt självklar. Inte bara den allmänna frågan hur i hela världen kunde Donald Trump bli president i USA. För han fick ju, som vi alla vet, inte särskilt många röster i Sverige. Men hur kunde han bli det? Men mer precis, hur kunde Donald Trump bli... Är det någon som har en blick utåt om det är någon som vill ta sig in? Men det var kanske falskt alarm. Men kanske mer precis, hur kunde Donald Trump bli president i USA med så massivt stöd ifrån de vita evangelikala, som man, ja, i rapporten finns ett par olika försök att relatera detta till svenska förhållanden. Det är inte lätt att göra, och de flesta av er vet också varför, men jag ska återkomma till en viktig del av detta. Men de vita evangelikala, man skulle kunna säga, det är väl kanske de som är allra starkast i anden i den amerikanska kristenheten.
Och varför väljer de en av de medborgare som är allra svagaste i anden? Oavsett hur man nu definierar detta att vara svag i anden. Hur kan detta komma sig? Och en andra fråga. Vad kan vi rimligen se framöver? Om vi väl förstår de förhållanden, faktorer som ledde till att Donald Trump blev president nu. Är det rimligt att vi kommer att se en upprepning om tre år, alltså nästa gång det är presidentval? Det är egentligen de två frågorna som den här rapporten försöker besvara och ta sin utgångspunkt i. Och den första frågan, detta, hur kan det komma sig att han blir president med ett så stort stöd bland de vita evangelikala? Och ska jag bara säga så mycket om begreppet evangelikala. Det finns ingen absolut definition. Jag misstänker, jag ser på duellanterna, höll jag på att säga, på panelisterna, att det är en fråga som vi återkommer till. Men vad som är kännetecknande är i stor utsträckning att det är born again Christians, alltså det är människor med en stark frälsningsupplevelse. Sen sträcker det sig över många, många olika samfund, och det är ju här det blir så svårt att relatera till, för det finns ju inget amerikanska kyrkan. Det var ju därför i stor utsträckning som USA kom till. Det var starkt troende människor som hade fått nog av sin auktoritära nationella kyrka hemma. Men i alla fall, det här är då den första delen, att förstå det här evangelikala och varför avgränsat, lite obestämt, men att förstå varför stödjer de Trump. Och då ska jag först ett viktigt värde här som jag har tangerat. Trump fick 80% av de vita evangelikala rösterna. Men det är inte så. Och tittar man hur man än skär den amerikanska väljarkåren i kategorier, så var det förhållandevis jämnt mellan Hillary Clinton och Donald Trump. Förhållandevis jämnt. Men just de vita evangelikala avviker. Det finns en annan grupp skuren på ett lite annat sätt, och det är de svarta afroamerikanerna. 88% av afroamerikanerna röstade på Hillary Clinton. Men tittar man sen på fattiga och rika och högutbildade och lågutbildade, så är det förhållandet 60-40 mellan Trump och Hillary. I en kategori så är det övervikt Clinton och en annan kategori övervikt Trump. Och det här innebär att det var inte de vita evangelikala på något sätt som ensamma avgjorde, men det var de blev rätt stor utsträckning tungan på vågen. Men, och det är det intressanta, går man tillbaka till de tidigare republikanska presidentkandidaterna i de tre senaste valen, så har de legat mellan 70-80%. Det är alltså så att det är inte så att Trump fick väldigt mycket mer stöd än vad hans föregångare har fått. Och det är väldigt, väldigt viktigt att inse, för då inser man också en oerhört viktig faktor. Och det beskriver jag rätt ingående. En mycket målmedveten uppbyggnad utav stödet hos de vita evangelikala för det republikanska partiet. Och det här går tillbaka egentligen till 60-talet med Richard Nixon, den tysta majoriteten, the silent majority. Jerry Falwell kom ett par decennier senare med den moraliska majoriteten. Och sedan Pat Robertson med den kristna högern.
Och det här är inga tillfälligheter, utan detta är några enskilda personer i samfundslivet, men framförallt i politiken, som medvetet bygger en mycket speciell allians mellan det republikanska partiet och denna stora men på intet sätt dominerande grupp i det kristna, den amerikanska kristenheten. De vita evangelikala är idag ungefär 15% av väljarkåren. 80% av 15% är ingen majoritet. Men i ett sånt här jämnt förhållande som jag har beskrivit så är den väldigt viktig. Alltså en medveten långsiktig politisk uppbyggnad. Och det senaste steget är ju Tea Party-rörelsen. Det är inte sagt att tysta majoriteten, moraliska majoriteten, den kristna högen, eller Christian Coalition, att det är inte samma sak. Man skulle kunna säga same, same, but different. Och det är väldigt stor utsträckning utpekbara enskilda aktivister som finns med i alla de här leden. Det här är den viktigaste förklaringen till detta, till den här alliansen, kan man säga, mellan vita evangelikala och republikanska partiet. Jag sa att ungefär 15%, och det är ju oerhört intressant, för det är just vita evangelikala. Och som jag sa, 88% av de svarta stöder Hillary Clinton. Alltså rasåtskillnaden är inte en historisk företeelse. Den tillhör verkligen i nästan alla avseende dagens verklighet. Och inser man väl detta, så inser man ju också, och det är bokstavligen sant, vilken chock det var när Barack Obama inte bara blev vald utan dessutom blev återvald. Det är ingen positiv bild av USA detta, men likväl. Om man sen förstår det här uppbyggnadsarbetet, ja, det har gjorts uppbyggnadsarbetet av den här alliansen. Det har gjorts bland annat genom att mycket medvetet odla några stycken frågor. Abortfrågan är en sådan. Det har vi läst mycket om. Men det är inte så att det här bara är en återklang utav en förgången opinion, utan det är en målmedvetet byggd dominerande sakfråga. Likadant är det med samkönade äktenskap och överhuvudtaget synen på homosexualitet. Sen övergår detta gränslöst i frågor som är renodlade politiska. Synen på den federala makten, misstänkliggörandet utav Washington, utav federal makt, av etablissemanget överhuvudtaget. Synen på det federala underskottet. I en period handlade väldigt mycket detta om en balanserad budget. Det blev lite svårt att hävda när man hade haft George W. Bush som president. Barack Obama försökte återskapa detta. Nu vänder det igen. Men det finns alltså ett antal mer renodlade politiska frågor som också ingår i det här alliansbygget. Det finns en faktor, och den är nog svår för väldigt många svenskar att förstå. Apokalypsen, Kristus återkomst, tidens ände. Jag ska inte fråga er, men jag tror inte det är många i den här lokalen, icke ens våra präster och pastorer som är närvarande här, som dagligen väntar på att det nya Jerusalem ska sänka sig. Detta är en realitet. Alltså denna medvetenheten om tidens ände är en realitet för många troende amerikaner. Den spelar stor roll. Den spelar stor roll när man kan stödja Donald Trump. Det är så mycket som sätts på huvudet, sätts upp och ner, blir upp och ner,
när tidens ände närmar sig, då är det inte så konstigt att Gud utser syndarnas syndare till sitt redskap. Detta spelar roll i detta med de vita evangelikala. En tredje faktor, det är att även om de vita evangelikala har behållit sin styrka relativt mycket, så är det trots allt rörelse, en grupp i samhället som är förlorare. Om ni går in och tittar på rapporten, jag ska nu, även om det bryter den retoriska enheten i min inledning, men om man tittar på olika åldersgrupper i USA, av åldersgruppen som jag tyvärr tillhör, över 65, det står inte väl över 65, jag hade tillhört den också, då är det 26% som är vita evangelikala. Bland åldersgruppen 18-29 år så är det 8%. Religiöst obundna, människor över 65%, så är det är bara 12% som själva beskriver sig som religiöst obundna. Det är inte nödvändigtvis detsamma som att de inte är kristna, men de anser sig, de definierar sig själva. 12% över 65%. Det är 38% bland de som är 18-29. Och det här är så pass stora skillnader. Så, kom ihåg nu, jag sa att en av de intressanta frågorna var, blir han återvald? Ja, även en 4-årsperiod betyder rätt mycket. Och har man då i minne att faktiskt Hillary Clinton fick 2 miljoner röster mer än Trump, och det skriver mycket tydligt, detta är inget oriktigt i detta. Varje land har sitt valsystem, sin tradition. Jag exemplifierar med det som mycket väl skulle kunna inträffa i höst. Det är mycket möjligt att det är 4 av dagens riksdagspartier som inte kommer att finnas med i riksdagen som samlas i höst efter valet. Folkpartiet, Liberalerna, de gröna, Kristdemokraterna och Miljöpartiet. Alltså sammanlagt så kan det vara så att 15% av de svenska valmännen kommer att vara orepresenterade i riksdagen. Så det är inte bara USA som har sina särdrag i sin konstitution. Men likväl, det vill rätt mycket till för att man ska bli president och få 100 elektorer mer när man har 2 miljoner röster färre. Lägger man samman de här faktorerna så är det är mycket osannolikt att Donald Trump kommer att bli återvald som president. Det var mycket osannolikt att han skulle bli president nu. Jag ska, för att nu inte tala för länge, bara komma då till andra slutsatser eller reflektioner som jag gör i den här rapporten. Det jag har sagt indirekt, och det är jätteviktigt, det amerikanska samhället är religiöst på ett helt annat sätt än det svenska. Nu är min privata uppfattning att vi är mycket mer religiösa också än vad vi tror. Men det är en helt annan sak. Men där är en uttalad, mycket stark uttalad, vissa stycken rätt profilerad gudstro. Jag har redan sagt detta, de vita evangelikala är på intet sätt en majoritetsgrupp. Det här att det är en medvetet byggd, konsekvent över tiden byggd allians. Donald Trump, jag har sagt att han inte är den starkast troende kristne i det amerikanska samhället. Han har väldigt svag bakgrund själv. Han har egentligen ingen kyrkotillhörighet. Och han har egentligen inte någon påtaglig bakgrund. Samtidigt, han utnyttjade de vita evangelikala. De utnyttjade naturligtvis honom också. För det är i stor utsträckning deras agenda som han nu leder sitt land på. Sen
och jag skulle nästan ja, det är klart jag rekommenderar att gå in och läsa rapporten. Jag räknar upp de som tillhör hans råd. Han har ett rådgivande råd. Det var ingen bra översättning, advisory board. Och där, om ni tänker er att vi hade haft en svensk statsminister som hade satt samman ett rådgivande religiöst råd, och det hade letts av Stanley Sjöberg och människor, mycket gott av Stanley Sjöberg, men om ni tänker er det, att det hade letts av Stanley Sjöberg, ett antal företrädare för Livets ord och så. Ingen kritik mot dem. Däremot, om man ser förhållandet mellan USAs president och de som ska rådge honom i andliga frågor, så tycker naturligtvis stora delar av amerikanska kristenheten att detta är besynnerligt. Mycket besynnerligt. Jag räknar, det finns ingen logik i att ta med detta, men det är likväl intressant. Jag räknar upp dem i och beskriver de flesta av dem. Detta är kondenserat, den här rapporten. Det är en förhållandevis substantiell rapport, och som sagt var, den är starkt värderande. Jag rekommenderar er särskilt att läsa en icke översatt text av en pastor som heter John Pavlovitz. Oerhört stark text. Jag började försöka översätta den. Då förlorade den all sin kraft. Så då lät jag bli att översätta den. Men desto starkare och mer motiverad är min rekommendation att läsa den. Med detta så har jag förbrukat min tid och lämnar över, inte till några som med mig ska diskutera, jag tänker sätta mig där, utan våra två panelister har så väldigt mycket kunskaper, ingångar i detta, så jag ser verkligen fram emot. Kommentera rapporten om ni vill, eller tala om det som ligger inom detta ämne. Tack! Så då har Stefan lovat att inleda, och sen kommer Petra, och efter det så ska du, Palena, också föra ett samtal med varandra. Som teolog förväntas man kanske genomtränga mysterium, men låt mig först få säga, mysteriet Donald Trump övergår mitt förstånd. Tack så mycket för inbjudan, förmånen att få vara här och diskutera en sån här sak. Tack för rapporten, Mats, som jag tycker är en mycket bra rapport. De kommentarer som jag gör här kommer i huvudsak och i allt väsentligt att vara en form av kompletteringar och ytterligare perspektiv på det som finns i rapporten. Rapporten handlar om de vita evangelikala i USA. Och jag gissar att jag är inbjuden här därför att jag under lång tid har varit ledare för Svenska Evangeliska Alliansen. Och vi har i vår terminologi ofta växlat mellan att säga att vi är evangeliska kristna och säga att vi är evangelikala kristna. Och det är klart att det som nu har hänt i USA de senaste decennierna och tillspetsat nu med Donald Trump, det gör ju att det är väsentligt att definiera vad menar man med evangelikal, inte minst för mig som då ofta själv använder termen om min egen position. Och jag är ingen Trump-anhängare. Historiskt så går det här tillbaka till reformationen. Då har vi romerskt, katolskt, romerskt och evangeliskt. Det blir de två huvudkategorierna. Och i den engelskspråkiga världen då, i Tyskland är det evangelisk och i England så blir det evangelical. På den evangeliska sidan så delade sig sen den evangeliska gruppen i en liberal evangelisk riktning som accepterar stora delar av upplysningsfilosofin och modifierar innehållet i den kristna tron. Vi får det man kallar för liberal teologi. De evangeliska kristna som vill stå kvar vid det som reformationen stod för får då ett problem. Om man säger att man är evangelisk, då har man inte riktigt särskilt det från den här nya gruppen av liberala. Skulle man kunna kalla sig konservativ. Fast det har då rätt mycket politiska konnotationer. Om man vill ha en
teologisk definition, inte en höger-vänster definition, därför att det är inte det där skiljelinjen går. Och då blir det gradvis här i Sverige, det är fram på 1970-talet, så börjar man använda den här engelska termen evangelikal om den teologiska positionen, att man står kvar vid de grundsanningar som reformationen lyfte fram och som präglade den ursprungliga evangeliska rörelsen. Och det har fungerat relativt väl i Europa, där ordet evangelical, det engelska ordet evangelical, inte har en politisk definition och säger ingenting om du är höger eller vänster, utan har en teologisk definition. Och så har det varit också i rätt stor del i USA och är fortfarande. Och i rapporten här så nämns det att några av de mest framträdande kristna ledarna inte står på Trumps sida. Bill Hybels i den stora församlingen Willow Creek i Chicago, eller Rick Warren i Saddleback i Kalifornien, och man kunde nämna Timothy Keller i Redeemer i New York. Väldigt viktiga evangelikala ledare, men som absolut inte är Trump eller republikaner. Rick Warren fanns ju med vid installationen av Obama. Deras definition av evangelikal är teologisk, inte politisk. Men i USA har det under ett antal decennier skett en förskjutning i de sammanhangen som längre tillbaka var mer teologiskt definierade som evangelikala. De har låtit sig definieras mer och mer i relation till det republikanska partiet. Och så får vi detta med högerkristna. Och vi får liksom identifieringen mellan evangelikal och en viss politisk uppfattning. Och det är klart, jag måste ju fundera igenom vad betyder detta för mig som kristen i Sverige, som inte vill bli identifierad med den politiska positionen. Hur ska jag identifiera mig själv? Det är mitt problem, inte ert, och det är inte ämnet för den här kvällen. Om man då ska försöka förstå den här gruppen som kallar sig evangelikal i USA, vad är det som har gjort att de röstar på Donald Trump? Och då kort några perspektiv som jag tycker är väsentliga. Tvåpartisystemet finns med i bilden, som gör att situationen blir helt annorlunda än för oss i Sverige. Du har två partier som det är så att säga lönt att rösta på, och du måste välja. Och det kan tvinga dig att rösta på någonting som du faktiskt tycker ganska illa om. Fast du tycker ännu mer illa om alternativet. Så du måste rösta på något också om du inte tycker egentligen något av alternativen är bra. Min uppfattning är att svensk media har varit ganska svaga på att beskriva varför en ansenlig mängd av medborgarna i USA tycker så fruktansvärt illa om Hillary Clinton. Vi förstår det inte. Hon verkar väl vara en schysst socialdemokrat. Och det behöver man inte tycka så illa om även om man själv inte är socialdemokrat. Men här finns processer som har pågått i det amerikanska samhället som har gjort att grupper och många då vita evangelikala har en våldsam aversion mot Hillary Clinton, det hon representerar och de idéer hon står för. Och som har gjort att man lägger sin röst på en person som man kanske inte heller tycker jättebra om. Men man måste lägga på någon, och då blir det i det här fallet Donald Trump. Många uppfattar att Obama, Hillary, Clinton, de har drivit på sekularisering. De vill utvidga staten och göra den till en stor stat. Att de för bort USA från den kristna grund som de menar är det som har gjort landet till det så att säga fantastiska land som det är. Och vad som helst blir då bättre än Hillary Clinton. Jag tror att det är väsentligt att se den dynamiken, åtminstone för en del av dem som har lagt sin röst på Donald Trump. Vidare så finns det hos en hel del av de vita evangelikala så finns det en hierarki när det gäller frågor. Där det är en fråga, och Mats nämnde det här, som för många har en absolut topposition, och det är abortfrågan. Den särskiljer sig från de flesta andra politiska frågor genom att de som har uppfattningen att människolivet börjar vid befruktningen, så är detta en människovärdesfråga av liksom en absolut dignitet. Ingen annan fråga kan övertrumfa den här. Och då blir det så att en president har mycket betydelse för utrikespolitiken. Massor av amerikaner bryr sig inte om utrikespolitiken. De vet ingenting om omvärlden. Inrikespolitiskt
så gör ju inte presidenten så stor skillnad. Förutom i det juridiska systemet. Presidenten utser domare som kan påverka det juridiska systemet, som kan göra någonting kring abortfrågan. För en icke oansenlig del så finns här en dynamik. Att man kanske inte gillar Donald Trump. Men oddsen att få en förändring när det gäller abortfrågan är bättre med honom än med Hillary. Man ska notera att i undersökningar kring amerikaners syn i abortfrågan så växer pro-life också i yngre generationer. Så det är en annan sorts värderingsutveckling. Och den här frågan har en laddning som inte går att jämföra med frågans laddning i Sverige. Det kan ligga någonting i det här apokalyptiska och by the way, även om jag inte är varken präst eller pastor, så låt mig gärna få säga, jag väntar på Jesu synliga kroppsliga återkomst till världen för att upprätta sitt rike. Det har jag inga problem med. Det apokalyptiska finns i USA. Det finns en del sådana här laddade sammanhang där man håller hög andlig temperatur där det är. Men jag skulle faktiskt vilja säga en annan teologisk fråga som jag uppfattar som mer avgörande för varför människor söker sig i den här riktningen. Och det handlar om synen på USA, på nationen. Det här är inte helt unikt. Det finns en massa nationer som får för sig att man är den utvalda nationen. Och det finns en föreställning bland en del kristna i USA om att USA är den utvalda nationen. Man är staden på berget som ska sprida friheten till resten av världen. Om man är en utvald nation så blir det naturligt att förvänta sig en utvald ledare. Det följer liksom som en logisk konsekvens. Men hur alltså då kan man säga Donald Trump som i sitt eget liv och i sin attityd och motsäger allt som kristen tror och som liksom Gud står för, kan man se honom som den utvalde ledaren? Ja, då kan man möta komplicerade resonemang av att jo, men en utvald ledare kan faktiskt vara en hedning som egentligen inte vet om att personen går Guds syfte, och så refererar folk till den persiske kungen Kores som inte brydde sig om Gud men som gick Guds ärende och befriade det judiska folket från Babylon. Så försöker man rättfärdiga Donald Trump som en utvald ledare genom den sortens ganska krångliga resonemang. Men det hela går tillbaka till någon sorts föreställning om USAs unika kallelse från Gud i världen. Och sen kan man väva in resonemang då. Två korta sista kommentarer. Donald Trump verkar väldigt godtycklig i mycket det han gör. Jag förstår inte ens hans egen resonemang så att säga. Men det verkar väldigt smart av honom och taktiskt att han har utsett Mike Pence som vicepresident. För nu har han plötsligt fått ett gott evangelikalt alibi. Mike Pence representerar ju allt det som evangelikala kristna önskar stå för. Stark övertygelse i teologin och mycket strikt moral som faktiskt har någon sorts konsekvens i hans liv. Han är ju motsatsen på alla sådana områden till Donald Trump. Men då har ju Donald Trump skaffat sig ett alibi och så håller folk på med massa resonemang att ja, men Donald Trump, Mike Pence kan säkert influera Donald Trump eller minska konsekvenserna. Till sist, Donald Trump är ingen self-made man. Han ärvde ett imperium. Men jag skulle inte underskatta den aspekten att han är en self-made president. Det här väcker någonting inuti en amerikan. Han lyckades på egen hand bli USAs president. För några väcker sånt respekt. Slutsatsen av det som händer i USA nu är ju väldigt sorgligt. Det pågår en sån fruktansvärd polarisering som är väldigt oroande för USA. Och det som händer i USA påverkar resten av världen. Så jag tycker det är en mycket bekymmersam situation. Och som kristen sörjer jag över att det är så många bröder och systrar i min tro som jag uppfattar har en väldigt oreflekterad hållning i de här frågorna. Tack. Tack så mycket. Och tack för att jag har fått komma hit idag. Jag läste på tunnelbanan på vägen hit, Christianity Today. Jag vet inte om det är en tidning som läser regelbundet.
Det är inte en tidning som jag läser regelbundet heller. Men på vägen hit nu så var jag sugen på att se vad som är senaste rapporteringen. För där finns det ständigt nya rapporteringar om Trump. Och då är det så här att man har gjort en ny undersökning som visar att när evangelikala, vita evangelikala i USA ska leta efter människor som har förtroende för inom politiken, så är det vissa som de lyssnar på mer än andra. Den de lyssnar allra mest på för att få tips om riktigt bra, goda kristna politiker, det är Donald Trump fortfarande. Sen kommer Oprah Winfrey ganska högt, medan påven kommer väldigt långt ner. Och det här tyckte jag var talande, för att det säger någonting om den logik eller de olika logiker som styr det religiösa tänkandet i Europa och i USA i en väldigt bred och vid mening. Och som teolog så är man ju förfärad förstås över utvecklingen som vi då delar över liksom de här olika traditionsgränserna. Men den lilla glädjen som vi har, det är ju att vi upptäcker att världen lite grann får upp ögonen för att den teologiska kunskapen kan behövas för att förstå politiken idag. Och om man tänker på teologihistorien så kan man se den som en slags pendelrörelse mellan det som har varit olika syn på hur Gud visar sig i världen, helt enkelt. Hur anden visar sig i världen. Å ena sidan så har det hela tiden funnits de som ser anden som en slags bevarande kraft som bygger samhällen och institutioner långsiktigt. Å andra sidan så har det alltid funnits de som ser anden som den omstörtande kraften som vill förvandla här och nu och som vill tilltala dig och dig och dig. De första såna här riktigt brinnande i anden på det sättet, det var montanisterna. Nej, vi måste samlas nu i frigen, för nu kommer Jesus. Och så var det just den här, det som du ger uttryck för, det konkreta. Det är också det konkreta och mer bokstavliga mot det som då blir symboliskt. För väldigt tidigt så insåg ju de kristna lärjungarna att okej, Jesus kanske inte kommer den här veckan, utan det verkar dröja. Hur ska vi hantera detta? Och många fortsatte tänka att men det är nu, eller det är nu. Och så har det ju varit det hela tiden nya datum när det här ska ske. Och det är konkret, och det är Jesus som kommer på en sky och som kommer att förvandla världen. Och då gäller det att du är beredd. Å andra sidan, inom de stora kyrkorna så tolkade man istället detta symboliskt. Tusenårsriket, men det är någonting som är en ständig brottning i världen. Det är kanske till och med en inre brottning som vi bär på. Det här är ingenting som Jesu återkomst, tänkte man ganska snart att nej, men det är nog inte så att han faktiskt kommer att komma tillbaka på det sättet. Bland de ledande reformatorerna i Europa så var det ju så att man till och med såg detta med den faktiska återkomsten, apokalyptiken, som snarast vidskeplig. Och så började man till och med rensa lite i Bibeln. Så att i svenska lutherska kyrkan så har man inte läst Uppenbarelseboken kapitel 20 sen 1500-talet i kyrkan. Utan man helt enkelt, den finns inte med i evangelieboken. Och detta är just det kapitel i Bibeln som beskriver hur det ska bli på den yttersta dagen när detta faktiskt ska ske. Så. Okej, så att det finns alltså en stor olikhet i hur man tänker tro och religion. Det är det långsamma och lite mer symboliska som handlar om apostolisk succession och påven som liksom då välsignar nya präster som ska, efterträda varandra. Och det här går ju tillbaka ända till lärjungarörelsen, tänker man då. Och det är detta som
försäkrar att anden finns närvarande i världen. Om prästerna själva tror eller inte, eller om de råkar vara onyktra när de liksom firar nattvard eller döper eller så. Nej, men det är egentligen inte viktigt, för att anden finns i själva strukturerna. Anden finns i det som är själva ordningen, inte hos individen. Och nu kanske ni kan börja ana en koppling till den politiska synen på etablissemanget. När pingströrelsen föddes på Azusa Street början av 1900-talet, då var detta en slags reaktion. Precis som Mats skriver, så är det ju så att många av de som kommer till USA, de har den här mer bokstavliga och brinnande i anden tron. När pingströrelsen skapades, eller liksom man möttes där, så var det ju människor som faktiskt insåg att, nej men vänta nu, det handlar inte om de här stora auktoriteterna eller om att jag måste vara bildad och läsa Bibeln upp och ner, eller att jag måste ha lagt ut texten, eller att jag måste känna till hela teologihistorien. Det handlar ju bara om att jag ska öppna mitt hjärta för Jesus. Och så plötsligt kan vem som helst börja tala. Och detta hänger också ihop med möjligheten, den amerikanska drömmen. Hos varje individ finns möjligheten. Du kan bara just nu öppna dig för Jesus, och sen kan du förvandla ditt eget liv och dig själv. Till skillnad då från den här segdragna europeiska tanken om att dagligen leva i sitt dop och det här som in, och där det handlar mycket mer om kollektivet. Man sitter och bekänner sin synd tillsammans allihop i kyrkan och man litar på strukturen snarare än på individen. Och strukturen blir då detta etablissemang, denna tunga demokratiska maskin som inte ger utrymme för individ och frihet och personlig hängivelse. Så att det som också ligger i detta, och det som på ett sätt kan göra detta begripligt, det är alltså att en viss syn på hur Gud visar sig i världen stämmer bra överens med den här mannen som kommer med kraft, och han pratar ju, det slår ju gnistor om honom när han pratar. Det är ju som om anden är där, va? Kan man mycket väl tolka det som. För att här har vi en människa som, ja, men som kan nå ut. Och när jag satt med, under den här hösten, så blev jag dels besatt av det här med hela den amerikanska utvecklingen och följde medierna och har gjort det sedan dess. Annars är det här verkligen ett stickspår i min forskning. Men dessutom skulle jag hålla en kurs om helig ande. Så då blev jag ju väldigt intresserad av att förstå just hur detta kunde hänga ihop. Och hur den här mannen, Donald Trump, kunde fascinera och också ses som en kristen man. Och då kunde man ju se föregångarna. Sister Amy till exempel, en av mina stora idoler i de här evangelikala sammanhangen. En kvinna som är strålande, glittrande, vacker. Som fyllde sin kyrka som hon grundade flera gånger om dagen. Det var 5000 sittplatser. Hon predikade, hon hade paljetter och hon kom in på en häst. Och, ja, ni vet, sådär. Och hon predikade ett hårt kristet budskap. Men också individens möjlighet. Och samtidigt som hon gjorde detta så visste nog de flesta i lokalen att det här var inte Guds bästa barn. Det var ganska skandalomsusat liv hon levde. Och hon verkade också ha en del herrar kanske som hon kanske borde ha haft andra relationer till där än vad hon hade. Men det spelade ingen större roll, för att glöden fanns där och hon kunde få människor att vända sig till Jesus. Ja, nu har jag pratat på lite om detta, men min poäng var liksom att ge en teologisk ingång till de här olika logikerna, de olika rationaliteter som handlar om olika sätt att se på tro och på världen och därmed också på politik. Så Mats, du kanske vill ställa dig i skottlinjen mellan Stefan och Peter, för där finns en mikrofon nämligen. Ja, men den här kommer jag gå runt med svar till publiken och då måste du ändå svara den där. Så jag tror du måste närma dig lite grann dessa två i denna.
duell. Jag tänkte, Mats, du kanske vill kommentera lite grann de här reflektionerna som Stefan och Petra har. Ja, nej, det är ju för mig som då har levt med de här frågorna inte väldigt länge men rätt intensivt under några månader, så är det ju väldigt intressant, det är oerhört värdefulla. Som om det skulle vara värt att, efter detta, att lyssna till vad jag har att säga. Jo, det är naturligtvis oerhört intressant att höra kommentarerna. Istället för att kommentera de kommentarerna, så det jag inte sa i min inledning och så skulle vara intressant att höra er båda reflektera lite över. Jag betonar ju olikheterna genomgående mellan Sverige och USA. Du anknyter ändå till likheter. Alldeles uppenbart anknyter, jag menar, genom broderskapet med amerikanska kristna. Om ni funderar på det som händer i USA, ser ni för det finns ett rätt stort kristet Sverige som vi inte ser. Livets ord som begrepp är så bekant, men vi ser ju aldrig in i Livets ord egentligen. Hillsongrörelsen och det som jag inte har nämnt, men som är en viktig komponent här, och som det är, du nämner Systemi. Alltså de här megakyrkorna som är en del av detta, tv-gudstjänsterna som är en del av detta. Vi har ju detta också i Sverige. Ser ni några tendenser till det som är det vita evangelikala? Funderar ni någonsin över Livets ord etc.? Det finns ju också inom Svenska kyrkan, alltså det finns precis som här, att det är inte bara samfundsbundet, utan det dyker upp, finns karismatiska tendenser inne i den svenska kyrkan. Kan den amerikanska verkligheten i någon mening också bli en svensk verklighet? Ja, jag talade om bröder och systrar. Det gjorde jag inte för att säga att det finns så väldigt mycket likhet mellan Sverige och USA, utan det är ju min kristna grundhållning som gör att jag säger att jag har bröder och systrar i hyddor i Nigeria. Jag har bröder och systrar i den underjordiska kyrkan i Kina, och jag har mängder med bröder och systrar i USA. Det säger ingenting om kulturell likhet eller nödvändighet, teologisk överlappning och så, utan det är lite på en annan nivå. Så att Det är ju påtagligt vilken skillnad det är om man reser i USA jämfört med om man reser i kyrkor i USA jämfört med om man reser i kyrkor i Sverige. Jag gör det ganska mycket också i de sammanhangen som du nämnde och i många andra sammanhang. Och vi är en annan sorts nation, en annan sorts kultur, vi har en annan sorts historia. Självklart finns det influenser från USA. De ligger rätt så mycket, skulle jag säga, på det pragmatiska. Och i USA är man på alla områden väldigt pragmatiska. Det som funkar, det kör man på. Och kristna i Sverige lär sig av olika pragmatiska sätt hur man jobbar med kommunikation. I USA är man duktig på retorik, man är förstås duktig på att använda teknik i kommunikationen. Så det är mer sådana saker, kanske inte det sånt som har direkt relevans för, ska man säga, kristna i Sverige och politik och så. Där är på väldigt många områden så är vi en annan sorts nation och diskuterar frågor på ett annat sätt och utifrån delvis andra utgångspunkter, skulle jag säga. Så att ja, det skulle vara min reflektion där. Får jag ställa en följdfråga, inte om Kristdemokraterna idag, men däremot går du tillbaka till början av 60-talet. Mm. Där fanns, jag menar, Birger Ekstedt, Levi Petrus, där fanns ju en sån här mycket uttalad tanke att skapa en rörelse inom politiken som hade sin allians med det evangelikala. Intressant. Jo, det kan man väl säga.
Och sen måste man väl säga då att utvecklingen från KDS till nuvarande KD har ju varit en resa bort ifrån det att så att säga vara kyrkornas parti i Sverige. Man har ju snarast då väldigt målmedvetet sagt att man vill gå en annan väg. Och om du rör dig in i kyrkorna så är det ju inte så att man uppfattar att KD har ett enormt inflytande eller att kyrkorna av sin sida promotar KD, utan det är den kopplingen har vi inte. Det håller inte på att byggas upp någon sorts kristen höger politiskt sett i svensk kristenhet. Utan här finns ju en ganska stor mångfald av röster och samfund och församlingar går inte precis in i den diskussionen om man ska ta den generella bilden. Man skulle kunna säga att KD håller just på att skaffa sig sin egen Trump. Bert Karlsson. Ja. Får jag bara säga innan jag lämnar till dig. Det här med Hillary Clinton. Nej, det är... Jag skriver en del i rapporten. Alltså det är så fascinerande. Hillary Clinton... För en del av det av er är det substans i det jag säger. För några av er kommer det vara fullständigt obegripligt. Olof Palme skapade samma reaktioner. Och jag har sagt att ska vi förstå detta, då ska vi förstå om vi tänker oss in att borgerligt sinnade människor hade fått välja mellan Olof Palme och just Bert Karlsson. Så hade väldigt många valt Bert Karlsson. Jag var lite försiktig med hänsyn till dig så jag sa väldigt många. Nej, men det är nästan så, vilket ju om man ser det med distans eller utifrån var fullständigt huvudlöst. Men för att förstå. Men tillbaka till det här svenska, finns det ett svenskt perspektiv? Ja, det gör det naturligtvis. Men jag tror precis som Stefan att det är ingenting som vi ser, i alla fall just nu, någonting som växer fram. Det finns ingen motsvarande kristen höger i Sverige. Snarare så är det ju så att det som har varit, jag menar Livets ord, det är kanske den mest kända, det är liksom de man tänker på när man gör kopplingarna till kristna evangelikala i USA. Där hade vi paret Ekman som konverterade till katolska kyrkan. Och det var då en utveckling som var, ja men det var ett resultat av deras andliga resa, men det säger naturligtvis någonting också om församlingen, så kyrkans andliga resa. Och deras son är nu studerar ortodoxa kyrkofäder nere i Lund. Ja, just då, han är i sin tur då kopplad till det som är pingströrelsens Bjärka Säby, Peter Halldorfs sammanhang, där man ju är väldigt fascinerad av just den ortodoxa läran. Så att där är det ju snarare så att man går, att de här stora kyrkorna i Sverige har snarare rört sig mot det som är de... Ja, det som har varit de här andra liksom, mer bevarande kyrkorna då, som jag beskrev som tidigare. Samtidigt så är det där bara naturligtvis en del av utvecklingen. Och det finns många andra olika falanger naturligtvis. Hillsong som nämndes här, det är ju en stor kyrka som samlar jättemycket folk här i stan till exempel. Men där är ju budskapet mer på en slags... individens självförverkligande i relation till tron och så. Jag ser inte att det är några som håller på att bygga upp någon liksom kristen politisk bas. Och där är ju rötterna i Australien, inte i USA, så där rötterna det är liksom en annan atmosfär runt de rötterna på grund av det. Ja, just det. Och en annan sak som jag tänkte apropå det här som är så stor skillnad, det är det som du också tror jag pekar på i rapporten, att i USA så började man ju med pluraliteten i tron. Och här så har ju... jag har mina rötter i Missionsförbundet Baptiströrelsen. Och där, så mina, liksom, i min släkt äldre tillbaka, så var man ju väldigt stolt över att inte liksom vara... det är någon slags underdog-stolthet i att vi går... Liksom in, vi köpte inte bara det där som fanns, den här lutherska läran, utan vi liksom minsann stod upp för något annat. Det är något lite rebelliskt i det där. Men den typen av kyrklig överhet har man ju inte haft i att reagera emot i USA. Det som jag inte nämnde i min inledning och som jag bara indirekt har nämnt, det är
Livets ord, men det är framgångsteologins roll, och det är återigen en sån här väldigt stark slags organisk anknytning mellan teologi och personligt liv och politik. Och själva kärnan i detta är ju att, med min terminologi, att den Gud tar hjälp av mammon för att belöna det sina. Alltså att det är ett bevis på att man är sedd av Gud och gillad av Gud, att man blir förmögen. Paula White, som är pentekosten, som alltså i pingsttradition, som är en uttalad framgångsteolog, mycket ifrågasatt. Det är alltså den pastor som står Donald Trump allra närmast. Och det här har naturligtvis en mycket mer speciell roll i USA än här i Sverige. För jag menar, vi är i grunden misstänksamma mot människor som har mer pengar, åtminstone mer pengar än vad vi själva har. I USA är detta trots allt en idealföreställning. Mm. Absolut, och det hänger samman med detta att, liksom, att anden kan belöna på det sättet. Också för att man inte på något annat vis man kan inte visa med någon slags ämbetssuccession eller så då, att man är liksom satt att vara herde för den här församlingen eller så, utan man måste visa genom alla skaror som kommer för att man har andens kraft, och dessutom med alla pengar som strömmar till församlingen och så vidare. Och det har ju funnits drag av framgångsteologi hos Livets Ord till exempel, så, men det är inte något självklart. Ja, men det är viktigt att se det, att från 80-talet och framåt så har det skett en stor förändring i USA, att just framgångsteologin och de kyrkorna har vuxit oerhört. Och det är ett nytt fenomen, och man har vridit om en del av mer traditionella evangelikala sammanhang, eller även människor som tidigare tillhörde mer traditionella evangelikala sammanhang har dragits in i de här nya stora framgångsteologiska kyrkorna. Och de har då dels en teologi som talar om just om framgång och hur du genom tro förlöser materiell framgång. Och de har ofta också någon form av dominion theology, alltså att den som tillhör Gud ska inte vara underordnad utan ska ha en ledande plats, och Gud ska genom den här personen kunna påverka samhället och göra det mer gudsrikt. Och utifrån den sortens tankegångar så får man ett annat politiskt tänkande. Och det är väldigt viktigt att ha den här långa listan av Donald Trumps rådgivare. Och där är inte de tunga evangelikala i mer klassisk mening ledarna, utan det är ju en massa av de framgångsteologiska pastorerna som ofta saknar utbildning och som har byggt ett imperium på att vara en stark personlighet och en väldigt skicklig kommunikatör. Och sen har de tjänat mycket pengar, så att säga. Men de har inte börjat med pengar, utan det är just att de är duktiga kommunikatörer, de har duktiga ledaregenskaper, de är fascinerande personligheter, och så har de skaffat sig en plattform. Och det är den sortens människor som Donald Trump har lyft in i sitt råd. Så det är en viktig skillnad. Det är också en annorlunda situation jämfört med Sverige. Livets Ord och trosrörelsen startade ju med den sortens influenser, men sen har det ju skett en stor utveckling här i Sverige där man har liksom avlägsnat sig på många plan från de rötterna. En intressant sak också, tycker jag, med Donald Trump, som vi har talat om tidigare, att han inte själv, det vet på något sätt alla, att han är inte den här mest gudsfruktiga som sliter kyrkbänken så. Men däremot så nämner han ju själv som sin andliga vägledare, och ja, den församling där han också växte upp delvis då, det var ju Norman Vincent Peale, tror jag han heter, som är en sån här. Om ni någon gång har ni hört någon gång det här att le så blir du glad, då har ni också påverkats av Norman Vincent Peale. Det är alltså just, och det är inte framgångsteologi, men det är på något sätt en ytans teologi. Det handlar om att, ja, helt enkelt dress for success. När vi ändå talar om teologi, för bara en liten kommentar till din inledning som jag hakade upp mig lite på. Ja. Nämligen att man måste ju skilja på frågan om Jesu återkomst och tusenårsriket. Det är ju två helt olika teologiska koncept. Och den lutherska kyrkan har ju inte
tolkat om Jesu återkomst i symboliska termer. Däremot så har man ju gjort en annan tolkning av läran om tusenårsriket. Men det är ju flera söndagar under kyrkoåret i Svenska kyrkan som handlar om Jesu återkomst. Mm. Så de två är faktiskt två helt olika frågor. Och där tänkte jag att kanske kunde ni säga någonting också om Trumps där med utrikespolitiskt. Och en av de sakerna som man har gått om evangelikala och delvis de judiska grupperingarna i USA till mötes är ju att betona att Jerusalem ska bli huvudstad i Israel. Och varför har det här varit viktigt, om ett politiskt men också ett teologiskt sammanhang? Sett ur min synvinkel så är det en av de saker där jag skulle säga att jag tyckte att Donald Trump gjorde något intressant. I den amerikanska kontexten så är det ju så att detta har presidenter från både republikanskt och demokratiskt håll lovat i många år. Det är i USA som synpunkt sett inte kontroversiellt. Däremot så har man då gjort bedömningen att det är strategiskt inte varit rätt tillfälle. Man är inte beredd att ta risken av vad som följer om man fattar beslutet. Men principiellt har man menat att det är det riktiga. Och Donald Trump talade om det i sin valkampanj och har genomfört det. Och fattat beslutet. Så, och det är klart, ingen vet ännu vad som blir praktiskt konsekvenserna, alltså när det gäller reaktioner mot det. Men i sig självt så är det inte en så, i alla fall i amerikansk situation, en så kontroversiell uppfattning som man har där. Jag gjorde nu associationer tillbaka till det här, så jag fastnade i staden på berget bilden. Men då handlar ju detta om synen på USAs roll i sammanhanget. För det var ju också någonting som återkom i FN-talet. Och någonting som jag tyckte lite grann missades i den svenska analysen. Så var det ju väldigt, ja, det är väldigt tydligt detta med den utvalda resten, som man talar om i teologins värld. Alltså de utvalda, staden på berget, de som ska stå emot de ondskan runt omkring. Och det handlar om ett väldigt tydligt vi och dem. Och det, ja, och det är också en del av den här logiken, att vara kyrka är inte att vara av världen. Att finnas i världen men inte vara av världen, och den där typen av föreställningar. Så det handlar ju naturligtvis, ja, det är kopplat till detta med, jag menar, staden, den här hela rena staden, den är ju så, det är en så viktig bild i de här sammanhangen. Så man, vi kanske ska, bara säga att det är ju väldigt viktigt, och jag tror jag åtminstone antydde det. Alltså det är ju inte bara de vita evangelikala i USA som, det är inte bara de som tror på Gud. Alltså det är en bedövande majoritet av ofta starkt gudstroende. Och alltså detta Kristi återkomst är ju heller inte reserverat för vita evangelikala. Så att mycket av detta, och det förklarar just, och det är väl också väldigt viktigt att Donald Trump är inte den första som talar och eller som lovar att återupprätta Jerusalem. Men han är den första som gör det. Och det kan väl möjligtvis innebära, om man ser framåt, innebära inbrytningar i grupper som inte är arvtagare till 1800-talets fundamentalism. För det skulle man ju kunna beskriva. Ja. Så, då ska vi också släppa in publiken med frågor. Och jag har sett två händer. Vi börjar här borta. Först bara en kort liten reflektion. En utav ledamöterna i styrelsen för Katarinastiftelsen, han var ju en av tre kandidater till ärkebiskopsposten när KG Hammar valdes av regeringen. I samma veva som detta skedde så höll han på att tappa tron. Och han tappade ju tron därför att Jesus har ju aldrig kommit tillbaka. Det var huvudsakliga skäl. Det skulle vara intressant att få hans kommentar till det som Petra beskrev här om olika syn på det här. Vad innebär Jesu återkomst egentligen? Är det någonting som kommer från skyn eller är det någonting invärtes? Men han är uppenbarligen in till lokalen. Nej. Är det Eskil? Frank till Frank. Ja. Sen har jag tänkt mycket på den här frågan om skillnader mellan Sverige och USA. När väckelserörelsen växte fram i Sverige tillsammans med
jordbrukarnas föreningsrörelse, arbetarrörelsen och nykterhetsrörelsen, så präglades ju de här rörelserna utav att man sökte kunskap. Kunskap var väldigt viktigt. Det var inte bara viktigt att lära sig hålla sammanträden och hålla en dagordning och skriva protokoll och läsa på inför beslut som skulle fattas, utan man hade en bildningstörst. Och det här ledde ju också snabbt till att väckelserörelsens företrädare, de blev ju samhällsbärare. Nästan halva riksdagen bestod ju som mest av människor med rötterna i väckelserörelsen. Däremot, de evangelikala i USA då, där finns det ingen respekt för kunskap, det finns ingen längtan efter kunskap. Och Trump är ju ett typiskt exempel på en person som föraktar kunskap och föraktar vetenskap och slår ner på akademierna. Och den här skillnaden, den såg vi också när Levi Petrus började predika här i Stockholm. Vilka var det han fick i lokalen? Jo, det var pigor och möjligtvis en och annan dräng, va? Och där fanns det en skillnad då mellan pingströrelsen och den övriga väckelserörelsen. Och den här respektlösheten inför kunskap, är inte det, skulle jag vilja formulera som en fråga då, någonting som kännetecknar de som Mats nu har beskrivit väldigt påtagligt, till skillnad från vad vi fick uppleva i vårt land? Ja, det här är en jätteviktig och väldigt intressant fråga, synen på kunskap och på bildning. Och det är alldeles riktigt att det finns, inte minst i karismatiska och fundamentalistiska kretsar, har det funnits ett avståndstagande från akademisk bildning och ett kunskapsförakt. Men det är alldeles fel att säga att det gäller generellt om den evangelikala världen. Därför att där finns det väldigt många grupper som har en mycket stark betoning på kunskap. Och det finns mycket framstående utbildningsinstitutioner med en evangelikal bakgrund. Så här måste man göra en del distinktioner. Jag delar helt din oro inför sådana krafter i kristenheten som ignorerar kunskap och bildning. Och jag menar, historiskt så är det ju den kristna tron som har varit inspiration till universiteten. Och har haft en självklar bejakelse av kunskap. Mm. Ja, frågan om vad Eskil Frank hade sagt om han var här. Det är ju precis som, alltså det som jag beskrev som det här kapitlet i Uppenbarelseboken, det beskriver just tusenårsriket och den typen av beskrivning av hur det ska bli på den yttersta tiden. Sen är det ju precis som du säger, att vi predikar, jag är ju präst i Svenska kyrkan också, vi predikar ju ofta om Jesu återkomst. Men traditionen av att tolka detta som en förskjuten eskatologi, vi har pratat om det i väldigt många olika termer, den är ändå så pass grundad. Och jag tror att det för Eskil Frank var fler saker i detta med den kristna läran, hur han hade också fått den från sin familjetradition. Men jag upplever nog att det som är hans lära hade mycket väl kunnat rymmas i Svenska kyrkan så som jag känner det. Och att det snarare har blivit en tradition av att tolka symboliskt på olika sätt. Den andra frågan, vad var det rörde nu? Ja, det kanske jag möjligen har gjort tidigare. Men det jag vill säga är, apropå det där, just i Sverige då, så alltså om vi... Det finns ett, nu fick jag ett sånt där exempel i huvudet på en amerikansk väckelsepredikant. Jag har inte namnet, men däremot så minns jag hur han beskriver att han vaknar en natt och får ett tilltal från anden. Och han skriver ner, för han känner att nu är det viktigt, ord för ord. Han skriver, detta ska jag predika imorgon. Och så kommer han fram inför sin församling och så har han papper med sig och läser innantill. Det blir fullkomlig skandal. För detta är inte en människa som grips av anden och talar till folket, utan här är det en som kommer med något gammalt skrivet. Det här är ju inte liksom brinnande kraft här och nu. Och det där säger någonting om synen på kunskap i delar av då den evangelikala rörelsen. Men
Men samtidigt så är det så i Sverige, så i den lutherska sammanhangen, då handlar det ju om, länge om att läsa katekesen. Där står ju både svaren och frågorna. Det handlar inte om att tänka själv överhuvudtaget. Och därför så tänker jag, så är det ju ofta så att det är mer spännande med filosofi i Frankrike än med i Sverige, för att svenskarna har inte liksom fått i den lutherska andan att lära sig och kanske tänka på samma sätt. Men skillnaden då i de väckelserörelsen i Sverige, här är det ju plötsligt öppet för att samlas och prata om tron och tolka läran tillsammans och tolka texterna och att fördjupa kunskapen. Så väckelserörelsen i Sverige är ju jätteviktig för det som är folkbildning, och det, precis som du beskriver. Så är det ju. Men det där ser ju, ja, det är ju som du också säger här, det är ju så, det finns många olika distinktioner att göra här. Jag får bara kommentera det Sören Larsson säger. Jag adresserar det i bara ett avsnitt, men jag har varit en hel del i USA, och jag har en svärson som kommer från USA. Så den här bilden, min dotter, han bodde ute på landet under en period, och det var ju gångavstånd mellan de små kyrkorna. I Sverige, alltså alltså Sverige är från början ett kollektivistiskt land, med där ursprunget var kollektivet vid bruket eller i jordbruket. Rätt små kollektiv, och sen fick vi folkrörelserna, precis som du beskriver. I USA var det församlingen. Och är i mycket stor utsträckning fortfarande församlingen. De andra kollektiven har egentligen inte funnits. Och det här skapar en... Och vi inser dels inte vårt kristna arv, men vi inser inte hur oerhört starkt präglad vi är, långt, långt, långt före 32, när enligt borgerliga fördomar socialdemokraterna tog över allting. Alltså, det här är ett arv som går tillbaka många hundratals år tillbaka. Och det är mångfacetterat av sin grund i produktionslivet. I USA var det individualistiskt, och det kollektiva var församlingen. Så det är inget konstigt att vi har helt olika, så att säga, religionsstruktur i de här båda länderna. Det jag ville fråga om var... Alltså när jag kollar på de här kraven från den kristna högern i USA, jag upplever att väldigt mycket handlar om sexualitet, och jag undrar om det stämmer, för att det enda andra saker jag kan tänka på där kristendomen i USA har använts för något annat än sexualitet, vad jag menar typ gayäktenskap och abort, så är det den här kriget i Irak, då George W. Bush sa att han krigar i Irak för Guds skull. Förstår ni vad jag menar? Och sist vill jag säga att muslimer tror också på Jesus återkomst. Nej, men det är ju, du fäster ju uppmärksamheten på just den här skillnaden. I stora delar av västvärlden i övrigt så har vi en utveckling med en ständigt tilltagande acceptans utav varje människas egen sexualitet. Och i USA vänder detta åt andra hållet. Och samma sak med abortfrågan, som vi har ju en rätt likartad utveckling, om än på olika stadier i västvärlden i övrigt. Och i USA vänder detta, det blir en jättefråga som du. Ja, Polen, ja. Ja, jag säger inte att västvärlden i övrigt är totalt omgivet, men det intressanta är att USA följer inte ändå ett hyfsat generellt mönster. Till det hävdar jag finns i grunden politiska förklaringar. Just det jag har beskrivit i den här rapporten, en mycket medvetet byggande av en allians mellan det republikanska partiet, rätt sagt delar av det republikanska partiet, och det vita evangelikala. Och det har varit framgångsrikt fram till nu. Jag tror också att det är viktigt att
Alltså det är sant att de här värderingsfrågorna kring människolivet, abort och kring sexualitet spelar stor roll. Men det är också väsentligt att se, tror jag, för det som man då kallar för kristen höger eller för delar av det republikanska partiet, att det är ett antal andra frågor också. Det är inte enbart det som svensk media vill gärna göra det till, de frågorna. Vi älskar att förkasta personer som engagerar sig i de frågorna. Men det finns också några andra frågor där frågan om en stor stat har en helt annan laddning än för oss i Sverige som har accepterat en stor stat, och de flesta tycker att det är en bra lösning att vi löser mycket via skattsedel och en ganska allomfattande stat. Där finns en helt annan både övertygelse och inte minst känsla kring de frågorna. Och man driver det här väldigt hårt att staten ska inte få breda ut sig och ta kontroll, och man uppfattar att det går emot mycket av den amerikanska identiteten av rätten att själv få bestämma, själv få lägga upp sitt liv. Och här kommer också in en del frågor kring religionsfrihet. En del av de som har röstat på Donald Trump har gjort det därför att man har varit rädd för att en fortsättning på Obama via Hillary skulle innebära en större stat och början på begränsningar av religionsfrihet. Så man bör också se att det finns andra frågor för den här sidan, om man ska förstå vad det som händer där. Ja, just det. Om man ska förstå den här sidan, den politiska sidan, så är det inte bara frågan om sexualitet eller frågan om abort. Det finns också andra frågor som har betydelse, som spelar roll och som också har stark emotionell laddning för människor i USA. Yes. Jag tycker det är lite intressant att det är så svårt för många att förstå varför Trump vann. För att det sägs ofta bland de som har så svårt att förstå att han var det minst sämsta alternativet som lyftes upp här, men han vann trots allt ett republikanskt primärval, där det största primärvalet på väldigt, väldigt länge, med väldigt, väldigt många kandidater, och han ledde ganska stort redan från början egentligen och rakt igenom. Sen var det ju Jeb Bush, som vissa trodde var aktuell, krossade han ju totalt, och Marco Rubio också som var aktuell där, och även den väldigt kristna, nu kommer jag inte på honom, hans namn, Ted Cruz, precis, ja. Ja, att han krossade, det är nästan alltså profetiskt kan man säga, att han blev attackerad från Hollywood och många kändisar, politiker sa att han kommer aldrig vinna. Obama sa att han aldrig kommer vinna. Han blev attackerad av påven själv och sa att det här med muren och det där, och fick till och med säga förlåt för påven. Och i ett religiöst sammanhang, där kan jag tänka mig att det var, för att jag lyssnade på en pastor som berättade att det var even the Pope bowed down to Trump, liksom, att det var för att han var tvungen att säga förlåt, att det blev så stor grej. Och det finns en väldigt känd pastor, han sa så här: Jesus said render unto Caesar when you step into the voting booth, you're not electing a preacher or somebody that agrees with your theological ideas, but you're electing the next president of the United States, och så. Och hans tal som var så långa, så jag kunde gå och lägga mig på kvällen och lyssna en timme, två, sen vakna upp på morgonen, och så han pratar liksom i en annan delstat, han, nästan som en präst liksom så. Så att från ett kristets perspektiv, så jag tycker det är intressant, och jag tror att han kommer vinna nästa gång också, för att jag tror att värdet, att han är så underskattad hela tiden, och det är konstant, även nu känns det så att man bygger upp den här att det är så svårt, han kommer inte vinna, han förlorar många röster, men det var mer det jag ville säga. Då har jag sagt mitt. Tack.
Så, har ni någon? Jag gör en liten annan bedömning än vad du gör, Mats. Jag tror inte det är uteslutet att han vinner. Utan jag tror att det du säger, det kan mycket väl bli så. Det är ju förstås en öppen fråga. Vi vet ju inte vem som blir motkandidaten från demokraternas sida. Och vi vet inte vad som sker internt i republikanerna. Men jag skulle inte utesluta att han skulle kunna bli omvald. Men det är mycket roligare att vara tvärsäker om någonting. Men jag tror att det är inte fel att säga så här, och det har sagts mängder av gånger, att det var inte Trump som vann, det var Hillary Clinton som förlorade. Hillary Clinton, jag vet inte, jag tror jag glömde bort att säga det sen jag var på väg, hon har aldrig varit mer impopulär i USA än vad hon är nu. Alltså 1,5 år efter valet så är fortfarande detta besynnerliga hat mot henne levande. Hon är som sagt var mer impopulär nu än någonsin. Hon kommer inte ställa upp nästa gång. Och skulle hon ställa upp så kommer hon inte bli nominerad. Och vi har föreställningen att det finns inga demokrater. Jag har försökt att skaffa mig en hyfsad bild av hur ett tänkbart så att säga, primärvalshit kan se ut. Det finns naturligtvis ett antal framstående. Det intressanta med de senaste amerikanska demokratiska presidenterna det är att de har varit relativa nykomlingar. De har inte varit kända några år före valet. Sannolikt blir det likadant nästa gång. Det finns åtminstone ett 20-tal personer varav högt räknat 5 är allmänt kända i USA. Som kan bli. Jag är helt säker på att Trump inte blir återvald. Ni kanske skulle slå vad om en middag på den frågan. Först vill jag bara säga, jag älskar USA-podden. Det här samtalet skulle platsa i USA-podden utan tvekan. Mycket, mycket intressant. Sen min fråga, om man ska hoppa fram till år 2050 och anta att Jesus återkomst då inte har skett. Vad ska man då säga var Trumps största påverkan på USA? Var så han sitter 4 eller 8 år? 2050, vad skulle ni tro då är Trumps största påverkan på det amerikanska samhället? Ja, det har redan sagts. Den förändrade balansen i högsta domstolen. Mm. Men också hela det federala domstolsväsendet. Ja. Ja. Ja, precis. Nu är det, och det är viktigt att säga, det är nu för tiden så har vi ett högerparti och ett vänsterparti i amerikansk politik. Det tillhör de senaste decennierna. Det är inte så att det är högerdomare och vänsterdomare. De skiljer sig i synen på juridikens roll, vilket är något mycket annorlunda. Mm. Ja, jag har en undran vad ni anser om Hillary Clintons man. Jag anser att han, om man får säga, har varit ett sänke för henne. Trots hans intelligens och vad han har bidragit med i amerikansk politik. Men det vore intressant att höra vad ni säger. Ja. Jag känner att jag blev sån här killgissare om jag ska liksom tala allt för mycket om, ni känner till det begreppet va? Om jag ska prata allt för mycket, uttala mig om vad jag tror i den här frågan, men det som jag ändå liksom kan se ur det teologiska perspektivet som finns som en koppling till, det finns en stark koppling till den här kritiken av etablissemanget, och det här paret har ju blivit en slags aristokrati eller och precis den här typen av överhet där liksom makten har gått i arv. Och det påminner ju lite grann om de här stora, tunga organisationerna som också de europeiska kyrkorna är. Som du beskriver också som den här, det som man är så känslig för. Och jag tror att det bland annat, eller att kanske kan det gå att spåra tillbaka till det här när man fick lämna Europa och så fick man bli fri och också tron fick bli fri. Från den här överheten. Så att detta med friheten, att man inte ska vara inne och pilla, och framförallt inte i det som är tron. Det tror jag är väldigt centralt. Och då blir det här paret och alla de som blir så tätt förknippade med etablissemanget tror jag blir misstänkliggjorda bara av det skälet.
Men det, mer än så vill jag inte gissa. Jag tänkte snarare på hans så kallade snedsteg. Och vad det har betytt. Om vi har glömt det här nästan ikväll, men amerikanerna har inte glömt det. Det är min åsikt. Nej, men så är det. Han har varit ett sänke för henne utifrån den aspekten. Och sen, vi kan ju tycka att hur kan Bill Clintons nedsteg sänka honom utan att allt som Donald Trump har sagt och gjort sänker honom? Det framstår lite egendomligt för oss. Om ni lyssnar till Trump-supportrar så skulle de ju säga så. Ja, vänta här nu. Bill Clinton gjorde det som president i Vita huset. Han besudlade själva presidentämbetet. Donald Trump, ja, han sa idiotiska saker för 12 år sedan. Ja, han kanske hade prostituerade för några år innan han blev president. Men det är faktiskt inte samma sak. Jag bara citerar vad människor som stöder Donald Trump säger. Att man måste göra en skillnad på en människas historia och i vilken mening man besudlar själva presidentämbetet. Så går resonemangen på den sidan. Så. Jag ska bara säga, samtidigt så, jag kan inte förklara det, men Hillary Clinton har lyckats bli synnerligen impopulär på alldeles egna meriter. Just det. Det handlar om att hon är kvinna. Det går definitivt inte bortse ifrån. Men sen det här etablissemangsfaktorn, alltså det jag inte har sagt, ingen av oss har sagt, om man tittar, vi har inte talat om USA:s geografiska politiska karta. Och det är alltså nordöstra USA är demokratiskt och västra USA är demokratiskt. Resten också är det Illinois. Men det är bara Chicago där. Det är fascinerande. Alltså. Det är Chicago, den stora staden Chicago. Resten av USA är Trumpland. Det är inte, och många delstater, jag sa att det är 60-40, men många delstater, framförallt i mellanvästern och söderut, som ju är oerhört starka Trumpland. Och där, tillbaka till det här sociala fenomenet, man är republikan. Man känner ingen som inte är republikan, om man ska spetsa till det något. Och då är det ju, då finns det kritiska massan för detta Hillary hat, och hon är förknippad helt och hållet med Washington. Washington, New York. Mm. Där finns ju också Obama som ju ställde upp på bönefrukostar och många kristna och religiösa sammanhang. Han uttalade som president också. Det var lite inte avsiktligt att det skulle komma ut, men oerhört föraktfullt om de övertygade kristna, vilket sårade väldigt många. Och Hillary har ju i många sammanhang uttryckt sig på ett sätt som har sårat många. Det mest kända är ju när hon talade om de som röstar på Trump som the basket of deplorables. Alltså så att hon liksom uttryckte ett förakt som kommer då uppifrån eliten som föraktar människor. Och det finns några sådana saker som har liksom krypit in under skinnet på många, många amerikaner, att man känner att det finns ett förakt. Så det tror jag ligger lite bakom att det då genererar det här hatet, den här vreden, det här liksom som finns. Så tiden springer iväg och här har vi kvällens sista fråga. Ja, men då ska jag fatta mig kort. Ja, det nya här tycker jag ändå är att man kan betrakta Donald Trump som en profet. Det är ju, det trodde jag faktiskt inte, men det är uppenbarligen så att en del gör det, att det är syndaren som ska komma som profetisk till jorden. Det är ju oerhört märkligt, måste jag säga. För det här har väl ingenting med evangeliken att göra, eftersom den svarta evangeliska kyrkan har en helt annan syn här än den vita. Så det kan man väl koppla bort, utan det måste vara rent politiska saker som råder här. Det har väl ingenting med just den evangeliska kyrkan att göra. Och sen har vi en annan stor kyrka som också är abortmotståndare, nämligen den katolska. Och där är ju koncentrationen av demokrater betydligt högre.
Så att det har väl inte så mycket med just religion att göra det här, utan det är väl några gamla hedliga grejer, den här girigheten, rikedom och ja. Jesus var väl ingen riktig, han hade väl haft lite svårt tror jag för den här filosofin med att rikedom betyder att man är gynnad utav, åtminstone enligt min tro. Ja, men det var någon i den här Christian Advisory Boarden som sa att det var aldrig Jesus, it was never Jesus' intent for us to be broke. Alltså, det var aldrig Jesu mening att vi skulle vara panka. Så det finns nog absolut olika syn på Jesus också. Jesus blir ju lätt den idealmänniskan man själv vill att han ska vara. Ja, då kanske vi ska ha en liten slutkommentar från panelen. Någonting som vi bör ta med oss här när vi talar om Guds osannolika redskap. Donald Trump och de vita evangelikala i USA. Jag tänkte Mats får sluta. Och Petra vill du och sen Stefan och sen slutar igen Mats. Mm. Det jag vill att man ska få med sig av detta märkliga, det är en stor ödmjukhet inför hur olika vi människor faktiskt tänker och tror, hur olika vi ser på kunskap, och att det här går väldigt långt tillbaka i vår historia och att det delvis har att göra med andliga och religiösa övertygelser. Och det är ingenting som vi med något enkelt, på något enkelt sätt kan vifta bort utifrån det som vi uppfattar vara det mest förnuftiga då, utifrån ett europeiskt sätt att tänka. För vi är nog lika färgade av vår egen religiösa historia som de som vi i så fall vill kritisera. Så att en uppmuntran till ödmjukhet inför olika sätt att tro och tänka vill jag att man ska ha med sig. Och Stefan? Ja, jag har väl ungefär en liknande kommentar. Som jag sa tidigare så är ju polariseringen väldigt olycklig. Som ju sker i vår kultur, där vi får allt svårare att tala med varandra. Vi stämplar ut varandra med etiketter och betraktar den som inte tycker som man själv som antingen dum eller ännu värre som ond. Och så vi klistrar moraliska etiketter på människor som har en annan uppfattning i en sakfråga. Och det tror jag är väldigt ödeläggande. Jag sörjer över att svensk media och svensk samtal om USA saknar mycket insikt. Och jag skulle önska att vi fick ett bättre samtal där man försöker förstå de olika sidorna. Inte bara det som är lätt att förstå ur ett normalt svenskt perspektiv, utan att man skulle anstränga sig lite mer att försöka förstå inifrån det som är ganska annorlunda än vad man själv är övertygad. Inte för att man med nödvändighet sen ska acceptera det, men vi behöver en mycket större mått av förståelse för hur olika människor tänker, resonerar, vad som är bakgrunden för deras övertygelse när det gäller till exempel utvecklingen i USA än vad vi har idag. Så där tycker jag det finns ganska mycket att göra att få igång ett bättre samtal om de här frågorna. Det skulle alla må bra av. Mats? Ja, föga förvånande ska jag då hålla med om att det finns ju ett forum, medialt forum, där det finns en oerhört kvalificerad USA-kunskap. Och det är USA-podden i Sveriges Radio. Ni som inte brukar lyssna på den, lyssna på den. Och ni kan gå in och hitta den på nätet. Det är ingen tillfällighet, och det här säger jag inte bara för att göra reklam för mitt gamla företag, utan det är så exceptionellt att det finns en sån koncentration av USA-kunskap, vilket det finns på i Eko-redaktionen. Och det är de enda för övrigt som jag har skickat den här rapporten till på förhand. Jag var igår, jag ska detta om Kristi återkomst. Jag var igår och talade i Linköpings domkyrka. Och det är väldigt länge sedan jag var där. Och jag gick bakom då altaret. Och där, när jag kommit runt så finns det en staty. Jag vet inte om det är värt att åka till Linköping bara för att uppleva denna. Det är alltså en staty. Det är en tiggare som ligger. Värmer sig i domkyrkan, och eftersom jag funderat mycket på detta med Kristi återkomst och vilken roll spelar, och det är klart det är ögonblick man säger att ja, Kristus kanske har återvänt,
Och vi förstod det inte, för vi såg honom inte, eller såg henne inte, eller såg det inte, för det identifierade den inte på det sättet. Men det är en väldigt stark upplevelse, naturligtvis avsiktlig från kyrkan och från skulptör. Men åk till Linköping, stanna inför denna staty. Det är ett mångfacetterat intryck. Så kanske till och med jag tror på Kristi fysiska återkomst. Tack så mycket. Tack för att ni ville komma till Katarina Stiftelsen och välkommen tillbaka för ytterligare fördjupande Katarina-samtal. Tack Mats för rapporten, Guds osannolika redskap, och Peter och Stefan. Tack så mycket.